En liten uppdatering här om mitt magont. Jag var till doktorn som sagt i dag nu på morgonen och jag blev ordentligt undersökt. Jag var ju på kvinnokliniken. Man skickade mig dit för att det man först trodde var att jag hade fått ett framfall. Det skulle visa sig att så var det inte. Jag hade en jättegullig doktor. Hon var superfin och hon undersökte mig och efter ett tag så var hon tvungen att begära in en mer erfaren doktor. Så efter lite väntan så kom hon och undersökte mig, även hon, och supergullig tjej också. Och hon konstaterade att allting såg väldigt fint ut angående framfall. Men att jag hade en skada som innebär en väldigt omfattande och svår operation. Och ja, jag hade som att välja på att gå vidare och göra den här operationen eller att jag får ha så här helt enkelt. Ja. Jag har ju alldeles precis kommit därifrån så jag är lite sådär... jag har inte hunnit smälta det här riktigt än, men jag har i alla fall i nuläget bestämt mig för att jag ska inte genomgå någon operation bara så, för att det är ingenting. Hon var väldigt duktig, den här mer erfarna läkaren, för hon visste det här med smärtpatienter, att man kan inte bara operera på smärtpatienter hur som helst. Man måste tänka efter väldigt, väldigt noga innan man skär i en smärtpatient, och allra helst den som har CRPS, som jag har då. Och ja, nej men jag är okej och det är ingen fara så. Jag har ju ont och jag är glad att jag har fått det här undersökt nu. Så jag måste som hem och smälta det här lite grann nu och se vad jag kan göra för någonting och läsa på om min nya diagnos här nu. Alltså, wow, fantastiskt. Då har man en till grej på sin lista. Ja, okej. Men ja. Det var min lilla uppdatering. Vi hörs. Hejdå.